Peter, filmen börjar nu. Kommer. Har du missat något? Nej, jag har precis börjat. Just the other side here. Yeah, it's perfect for okay. You. We try to find a dry spot. Yeah, I believe you. Yeah. Åh, skönt sträcka på benen. Suttit som en fällkniv här. Thanks. You enjoy it. Yeah, thanks. Thanks for the ride. Oh, Vinke. High five! High five! Där satt den! Fan vad skönt! Man får säga så. Ja. Det har varit en lång resa hit, alltså. Det har varit många flygplan. Men nu står vi här mitt uppe på tundran. Mitt uppe i Gates of the Arctic National Park och bergskedjan Brooks Range. Vi är uppe på tundran vid Alatna Rivers källflöde. Det är den floden vi ska följa nu här i 2 veckor ner i skogslandet. Mm. Norrut här så... Ja, fortsätter Brooks Range en bit. Sen är det The North Slopes. Stora slätter eller tundra som slutar i Norra Ishavet. Och sen är det Nordpolen bara. Söderut här så
Ser ni Alatna Valley och Gedege Lake här som vi står vid. Ja, den mynnar ju ut då i floden här. Så någonstans här uppe ska vi väl lägga vårt första läger i natt då kanske. Läger på natten. Ja, nej, men och det tar ju lite längre tid nu när vi får ja, vi måste rigga vårt läger på ett lite annorlunda sätt nu när man har med så mycket björnar i närheten. Var vi lagar mat någonstans, var vi lägger maten i de här tunnorna då. Precis. Så att det tar lite längre tid att komma. Det är inte bara att slå upp tältet som när man är hemma. Passa på nästan när det är lite torrt nu. Ja. Man vet ju inte, imorgon kan det vara ju regn. Precis, man vet aldrig. Tycker vi kör. Kan växla snabbt där uppe. Där, då har vi hittat en lägerplats den här första kvällen. Och den ser ni där borta i bakgrunden. Sen har vi även gjort en plats för vår mat. Den där borta. Och där borta står Fredrik. Där ska vi sitta och käka sen. Och varför denna uppdelning då? Jo, det är nämligen så att här uppe så finns det väldigt gott om björn och den här tiden på året så har de fullt sjå med att äta upp sig inför vintern och är väldigt nyfikna av sig. Gör man på det sättet så minskar man risken för att få påhälsning av en björn i lägret. Hallå, god morgon. God morgon. Sov vi gott? Ja, faktiskt. Han har vänt och vridit på sig lite, men man tycker man hör så jäkla mycket ljud. Ja. Man ser ju... Du somnade tidigt alltså, med kläderna på. Ja, men vi var trötta. Men det känns som att nu har man rättat till dygnsrytmen på vad som är... Jag har ju åkt fram och tillbaka i tiden, känns det som. Nej, jag sov faktiskt riktigt bra. Jag ska satsa på att försöka bygga en lite bättre kudde i natt. Men nej, det var riktigt bra. För det var första natten i... Funkar ju det här tältet då? Ja, det gör det. Det är ganska högt i tak. Jag gillar ändå absiden. Man kan få in grejer som det har regnat nästan hela natten nu. Och det känns skönt liksom att man har... Utan problem får in alla sina grejer i absiden. Ganska skönt. Ja. Regnat hela natten. Molntaket är lågt. Maten är kvar, Fredrik. Jajamän. Men du sa någonting om att du hörde någonting i natta. Som att någon var på din paddel. Ja, eller något. Det lät som någon drog en paddel mot sten. Det var jäveln järnspöken. Ja, det måste ha varit för dina paddlar ligger. Ja. Vad fick du för frukost? Jag kör lite äpple kanelgröt. Trevligt. Det står och svälla lite här nu. Ja. Här. Gött. Och dra igen. Låt den stå i 10 minuter. Ja. 5-10 minuter kanske. Perfekt. Som
Marit. Skönt att man kan följa de här grusbäddarna lite. Ja. Det är garanterat mer och mer vatten ju längre när man kommer. Ja. Snart kanske, några timmar kanske vi kan stoppa i båtarna. Kan inte hoppas. När man går så här längs i vattendrag, det är då man kan komma överraska björnen, för han hör inte oss på samma sätt som om man bara går i skogen. Så det gör ingenting att låta lite när man är ute. Låta lite högre än normalt. Ja. Sjunga lite. Mors lilla Olle i skogen gick. Vips, så kommer nallen här på sidan här. Ja. Men du fan, här kan man faktiskt ta sig upp kanske på och gå på torrt. Ja, då gör vi det. Vi provar. Släpper liksom. Och försöka ta sig upp där kanske. Det kan handla baklänges här. Ja, man får man lite bättre överblick. Ganska bra att gå här. Visst, det är ju lite, det är ju packning. Vi har ju speciella packningar nu, eftersom att det ligger båtar och sånt i här. Men det går faktiskt att på med den här aquapackningen på ryggen och sen en liten och sen smyga sig framåt. Vi tar oss ju faktiskt ganska snabbt fram. Det är alltså i fjällvandringstempo nästan. Ja, nästan. Så att och sen i förhållande till att lägga i för tidigt och få gå ur hela tiden och dra över hinder, hoppa i, paddla några meter ur, det är också väldigt energikrävande. Så att, nej, men vi har fattat det beslutet och det håller vi fast vid. Vi går på, det är så bra förutsättningar, så mycket vatten i huvudfåran, då lägger vi. Jag tror att det är en varg där borta. Man ser att han står och tittar hitåt ibland. Han har nog sett oss. Det går att zooma med kameran. Ser du den? Mm. Så vackra. Ja. Det är kul med varg redan andra dagen. Spännande. Det regnar på ganska bra nu. Ja, det gör det. Vi hann precis få upp tältet. Och sen har jag gömt maten nu. 150 meter i den riktningen. Nu ska vi komma om Jörn. Ja. Fyra vargar idag i alla fall. Fyra vargar. Nu ska vi se, en svart. Två vita, en grå. Ja. Den öppnar allt med. Gamla Jack fick plats. Det är tre man har tält. Det är Peter, Fredrik och Jack. Ja, men det är vi värda en liten rack. Ja, det är det. Skål för vargarna, Peter. Ja. Tack.
Ja, så där ja. Sämre kan man ha det. Ja. Nu ligger vi och planerar kartan här. Var började vi igår då? Vi började, där började vi. Gedeger Lake. Sen har vi vandrat då på skrå hela dagen. Det blir ingen paddling idag. Ner till Weyahock River. Och där ligger vi nu. Och här hoppas vi då att även den här floden fyller på Alatna River. Precis. Så att det går att paddla sen. Hela vägen ner. Det går säkert att paddla redan här nere, men vi har velat undvika för dålig paddling om jag säger så. Ja. Dels riskerar man packrafts på båtarna för att smälla i för mycket sten. Sen är det ganska fysiskt jobbigt att gå i ur ständigt. Så att vi valde vandring idag. Ja. Och gjorde vi rätt i. Det gjorde vi absolut rätt i. Hade vi inte vandrat så här på skrå på höjd så hade vi inte sett de där vargarna eller? Nej, det hade nog inte sett. Nej, absolut inte, för då hade vi nog haft bara en sikt på 10-15 meter max. Ja. En älg har vi sett också, men vi har tyvärr inte kunnat få mer än på film. Men det kommer. Moose. Hur fan? Grislig. Jävlar, det har varit skitnödig. Ja, du. Och nu börjar det regna. Måste ja, nu vi måste. Upp, in. Åh. Nej, shit. Det där var en jävla upplevelse. En fin björn. Jättefin björn. Det var jättefin. Och det var, jag såg ganska snabbt. Jag hade tur att få se den först att det var en grizzly, för att den var brun och sen var det ett grått parti på ryggen, ja. En puckel liksom. Ja. Så det var ingen svart björn, det såg man med blotta ögat. Ja, det var grizzly, det var ingen tvekan. Nej. Och här uppe i dalgångarna så ska vi vara beredda både på grizzly och svartbjörn. Ja, det har de sagt. För gränsen går ungefär här. Alltså, de kommer från två håll, liksom. Jajamän. Både från norra sidan och från södra sidan. Grizzlyn kommer uppifrån från norra sidan och svartbjörnen nerifrån då, söder. Så att här möts här vägarna det. Korsas i dalgångarna. Ja, men. Snåren här. Precis där den här grizzlybjörnen var igår. Ja. Undrar bara hur fåran går någonstans. Det är så många små fåror. Ja, precis. Det gäller att hitta rätt, den djupaste. Jag tror att vi går där. Jag tror att vi försöker gå i mitten nu. Det är fortfarande för grunt, så vi får vada över här. Spår hela vägen här. Det här är hyfsat färska. Ja. Här har han gått över. Vi går åt samma håll. Det känns ju tryggt.